Vi ska direkt be oss in på stan här igen och höra hur det går för Fredrik som är ute och försöker sjunga Alf Robertsson. Är du kvar, Kalle? Ja, det är bra. Ska du höra? Jag minns när katalogen bestod utav en sida. Fredrik, hallå? Langedock, vad är nu detta? Och vad ja. Är väl då det där? Alf? Ja, det är hallå? Nya tider som Alf Robertsson, Fredrik, alltså, ja, vad är du? Du Stefan, här står jag i kön på Glasbanken, min vän. Ja, på bolaget. Jag stått många gånger i min ungdom. Det är 6 minuter innan men man stänger. Men nu är det ganska lugnt och jag har 14 nummer kvar. Ja, nu ska jag köpa för allting jag har. Ja, berätta du så länge så går jag vägen så här. Passa sig för drycken för det är en farlig vän. Rätt som vad det är så ligger man i skiten. Och du vet jag känner fortfarande utav det än. När jag låg där och drack när jag var liten. Men vad då en vanlig fredag? Flytta på dig jävla ko. Här står jag och jag ska köpa ut min sponken. En vanlig fredag här i Götet, ja den är ju laffegod. Nu så säger jag att nu så är det min tur. Ja, nu har du ungefär 40. Och så, ja, vad fan då? Det är minut. Jag som står i kö. Ja, men du, jag okay. Ska köpa vad jag vill och inget annat. Bråka inte nu alls. Och du, din jävla gamla kärring, ja, du kan bara gå och dö. Okej, okay. Alf Robertsson ute i vimlet i det centrala Göteborg i rally, ja, i B3.